Alltså, oh my god, vad har hänt med mina ögon? De är så röda. Så det gör lika ont som det ser ut att göra. Alltså, au. Alltså, är ni känsliga så får ni spola fram en minut nu. Men alltså, aj, mina ögon. Det är helt sjukt. Alltså, igår kväll så satte jag på en ansiktsmask. Som jag brukar göra, alltså återfuktande. Och bara körde. Och så tog jag lite ansiktsolja på näsan och så här. För att jag var ändå ensam hemma, så jag tänkte så här, men jag ska gosha huden liksom. En timme senare så såg jag att det började bli grönt liksom här insidan så. Så att jag började så torka bort och tänkte så här, ja, men det har kommit in lite kräm i ögonen. Och sen så bara fortsatte det komma. Och sen när jag lyfte, så här, drog ner ögonen så, så såg jag liksom att det låg massa gojs där i. Återigen, förlåt för mycket information, du får spola fram annars. Hur som helst, det här fortsatte hela kvällen. Och så jag började överdosera ögondroppar, såna här smörjande bara, så att det liksom skulle åka ut. Det hjälpte inte. Och när jag vaknade i morse, alltså oh my god, under natten har det ju kommit ut. Och det har lagt sig på mina ögonfransar, så att de hade torkat ihop mina underfransar och överfransar. Så att det var helt kolsvart när jag vaknade. Och jag var typ livrädd, jag trodde jag hade blivit blind. Så jag fick sitta och dra bort allt det här. Och nu kan jag se, men alltså kolla hur mina ögon ser ut. Egentligen skulle jag ha fotats nu med Malin, men det här är skitsvårt att retuschera bort. Så Andreas tvingade mig att ringa till min läkare. För att han är jätteorolig, stackaren. Så att vi börjar dagen med att åka till min läkare i Sofiahemmet. Kul start på helgen, eller vad säger vi? Nu har jag kommit fram till Sofiahemmet. Oh, men alltså, jag tycker att det ser bättre ut. Jag känner mig typ dum som kommer hit nu. Det är fortfarande ont, men inte alls lika rött. Gud, jag tycker sånt här är så jobbigt. Jag vill inte vara den som kommer att klaga för minsta lilla. För de hade egentligen inte tid, sa de i telefon. Så jag vet inte om någon vet hur Sofiahemmet ser ut. Men alltså, det är så svårt att hitta här. De har liksom så många ingångar. Så A, B, C, D, E, F, G, H. Ja, så fortsätter det. Jag sätter E som är husläkarmottagningen. Men jag hittar inte den här, så A, B, C, D, E, F. Jo, här. Ja, det var som jag trodde. Ögonen har ju faktiskt blivit bättre. För jag visade en bild från i morse. Och hon såg ju en stor, alltså verkligen en klar förbättring. Ja. 100 kronor senare. Och så har man fått veta. Jag tror inte det behövs någonting. Hon sa att jag ska åka förbi apoteket och köpa typ som ett ögonbad. Och typ bada ögonen. Så att jag får ut allting. Så att vi gör så. Vi åker till apoteket, köper ett ögonbad. Men sen så tänker jag nog faktiskt försöka sminka mig. För jag har ju ändå en fotografering i en bok med Malin. Och jag behöver lite bilder. Så det är bara typ retuschera de här ögonvitorna lite kanske. Typ ljusa upp dem eller något. Ibland får man fejka det lite. Okej, 2 timmar senare jag är i stan igen för jag ska möta Malin. Solglasögonen fick bli lösningen på dagens problem. Jag försökte sminka mig, men man ser igenom. Alltså, jag ser ut som att jag gråter typ hela natten, så att det får bli solglasögon idag. Så, nu har jag mött upp Malin igen då. Tack Oskar. Ja, jättefin. Men vi har ju fotat lite. Och så har vi noterat den här saken. Ser ni vad det är? En skitstor skitkorv. Alltså det gick förbi världens konstiga man precis. Som frågade om du vill vara en flickvän. Nej, men alltså, jag vet inte. Det går för fort fram. Oh. Jag kände i 5 sekunder. Och så han bara, oh wow, nice snake pants. Oh wow, coffee. Oh my god. Hemma. Ja. Nej, han hade med amerikansk sen. Ja, han var skitkonstig. Gud, jag tror han, alltså, jag såg inte konstigt ut. Det är det som är så... Ja, jag vet. Hoppas inte han kommer tillbaka och du brånar oss eller något. Men jag är ju lite, jag kan ju skvätta den här på honom lite varmt fram. Ja, jag har gått på karate. Har du det? Ja, när jag var liten. Riktigt? Ja. Jag gick på teater. Ja. Nu har vi i alla fall fotat klart. Bilderna blev som vanligt excellente. 10 av 10. 10 av 10. Och right. Nu ska vi separera på oss. Ja. Farväl. Hejdå. Hej. Hej. Så, då är jag hemma igen och nej, mina ögon har inte blivit bättre. Nu är klockan typ 4 och ja, jag har gäster som kommer över ikväll på middag.
Skit dålig timing, men jag tänker inte ställa in middagen. Så det är bara det. Sen jag senast filmade så hann jag åka till Mall of Scandinavia. Jag filmade inte där för jag typ alltid där. Och handlade lite mat till ikväll. Men också så köpte jag ögontvätt. Och en sån här litet badkar till ögonen. Så jag ska försöka tvätta mina ögon nu. Så jag ska ta bort det här sminket. Och tvätta dem. Så får vi se om det blir bättre. Och sen ska vi börja laga mat. Och sen ska vi städa lite. Och sen kommer de. Och jag ska göra lite drinkar också. Jag tänkte göra Nutella shots. Ja, här har vi den. Så får vi se hur den här ser ut då. Oj. Det är små typ grejer. Men hur fasiken ska jag göra med det här badet hade de tänkt. Ja, men här har de en sån symbol. Det står ju inte hur man gör. Jag vet inte vad det är jag inte fattar. Men jag sitter och googlar nu. Hur använder man ögonbad? Men jag hittar ju ingenting. Det känns ju jättekonstigt. Ska jag doppa ögat i den här? Alltså, va? Kanske ska jag så här typ. Ja, men kanske. Typ så och sen så. Ska jag liksom dränka ögat? Ska ni inte få vatten, alltså luft? Eller behöver ögonen luft? Alltså det är så många frågor just nu. Här. Här är någon som använder ett shotglas. Jag fattar inte om man använder sköljkoppen. Alltså det här kommer typ bli så fel. Jag fattar inte. Ja, jag sminkade av mig nu. Alltså jag vet fan om det är så här man gör. Det här känns så konstigt. Aj, vad fan. Eller nej, det makes sense. Alltså, jag gör rätt. Jag kör lite till. Jag tror att det är samma. Alltså det värsta är, det blir lite värre. Det blir typ bara rödare och rödare. Vi börjar så här och sen så kan jag städa lite. Sen kan jag väl skölja igen. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. But I'm worth it. Cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Är det här för svarken nu eller? Nej. De är bara 100% fast. Oj, det läckte ju den här masken. Jag trodde ändå, det var lite. Oj, det var kul då. Var inte farten? De var väldigt... Men den var fortfarande väldigt god. Det är 2 personer före dig i kön. Ja, hejsan. Mitt namn är Alexandra Nilsson och det är så att jag var hos Sofia hemmet igår och kollade mina ögon och de sa att ifall det inte skulle bli bättre så skulle jag ringa er för att ni samarbetar lite så. Ja, det är 13:10. 13:10 blir jättebra, då kommer jag då. Jättesnällt, tack snälla. Hej, hej. Hej, hej. Okej, nu är det lördag. Som ni hörde så ringde jag ju tillbaka till ett annat sjukhus för att boka en ny tid idag. För att mitt öga har inte blivit bättre. Det vänstra ögat börjar klarna upp, men det högra ögat gör ondare. Och jag ser grumligt idag. Så att jag känner att nej, nu får det vara nog. Nu måste jag gå och kolla. Sen så blev det Bilis och Nutella shots. Så jag tycker ändå att det var väldigt mysigt och lyckat kväll. Vi satt uppe till 1:00. Och bara gaggade innan de gick hem. Så det var verkligen en perfekt fredagskväll. Och det var också lagom att hålla sig inomhus. Så jag inte vill visa mig ute. Alltså tänk om jag skulle försöka gå ut på krogen. De bara, alltså du ser så full ut. Det hade inte gått. Så här är alltså diskmaskinen som inte funkar. Så den ligger där. Nu ska jag berätta någonting för dig. Berätta, älskling. Här nere, inne där under. Ja. Måste jag alltså fixa med en stor tråd för pillar. För förmodligen sitter någonting där. Mhm. Och normalt sett är det en glasbit. Aha, typ som har gått sönder. Mm. Okej. Men ska jag diska det här för handslingor eller? Nej, alltså grejen är så här, jag kan faktiskt åka till bara och fixa det nu. Men hjärtat, du är sjuk. Jag kan åka. Jag tror inte du vet vad du ska ha på mig. Högst troligtvis inte. Nej. Älskling, du har en liten fläck på tröjan. Jag drack lite kaffe. Vad är den du fick i sängen? Mm-hmm. Fashion don't care. Då sitter vi i bilen då. Alltså hjärtat, jag trodde vi var överens om att inte spela thai ping pong. Va? Tack.
där föll. Där gick det. Nej, det var skittråkig. Ja, hur som helst. Vi är på väg mot läkare nu. Andreas är jättesnäll och kör mig. Jag är lite yr i skallen, så att det kanske var lika bra att jag inte körde bil. Och sen så ser jag ju lite grumligt på höger ögat, så det är dumt att riskera någonting. Men stackars Andreas är också lite sjuk igen. Det är fan sjukt. Det kan man fan med säga. Okej, så det där gick på typ 5 minuter. Nu, jag fick utskrivet sådana antibiotika droppar, så förhoppningsvis kommer det göra susen och mina ögon kommer att läka. Så nu blir det snabbt stopp vid apoteket, sen ska vi hem och käka. Jag är så hungrig. Tjokat pappa. Tjena dig. Tjena. Okej, lite update. Så här ser alltså ögat ut nu. Jag vet inte om jag inbillar mig, men jag tycker typ att det ser bättre ut. Men oavsett så är jag glad att jag har fått min medicin nu, som jag ska hem och testa. Så blir jag av med den här skiten en gång för alla. Och jag är så jävla hungrig nu. Ja, nu får vi se om det här blir bättre. Håll tummarna guys. Nu har jag inte med det här länge. Min key light här igår var så jävla god. Tycker du det? Alltså, allting var så bra att komma på. Nämen? Ja. Är jag lite wife ändå? Ja. Alltså, det var såhär, den söta är degen. Mm. Och sen så kom det andra hela grädden. Var det grädde eller? Ja, grädde och jordgubbar. Ja, för jordgubbarna och sen lime kom verkligen såhär. Lime bara, here's the touch. Hur bra som helst då. Ja, du är söt. Tack du och tack för att du fixade diskmaskinen. Äsch då, man är ju lite handyman som man säger. Ja. Ja, nu är klockan 18 eller 6:20 och läget är inte förändrat. Jag har ju tagit de här antibiotikadropparna, men det tar ju tid vet ni. Jag somnade till lite nu en stund och tänkte så här: ah, nu när jag vaknar upp då ska det bara vara magiskt försvunnet, men det har det ju inte. Ja, så jag får vänta lite till. Men grejen är med mig, jag är extremt rastlös av mig. Jag känner så här, jag typ krälar på väggarna bara för att jag vet att jag inte borde göra någonting, att jag borde stanna inomhus. Men jag tänkte istället att vi ska internetshoppa lite tillsammans. Det är faktiskt någonting jag aldrig har gjort tidigare, så det kan vi väl göra. Jag tänkte, jag måste handla lite nya skönhetsprodukter, för de har tagit helt slut. Och så kan man tänka, vad fan snackar hon om? Hon har ju hur mycket skönhetsprodukter som helst. Det må stämma, men jag vill gärna använda samma kräm, alltså samma nattkräm och samma dagkräm och samma tvätt. För har man problem med finnar, då ska man hålla sig till samma produkter, för börjar man blanda, det är då huden gör uppror typ och börjar producera nya finnar. Det blir som en utrensning. Så därför är det viktigt att behålla samma produkter. Och nu måste jag köpa dem för att ja, de är slut alltså. Jag brukar handla på en site som heter Skin City bland annat. Där har de mina hudvårdsprodukter. Och de heter, oj, nu ska jag se, Jan Marin eller någonting. Men jag tycker att det är ju väldigt dyrt med hudvård. Det här verkligen. Ska se. Det här är ansiktsmasken som jag använder. Det är alltså den här nattkrämen som jag använder. Och den kostar 63 euro. Det är typ 630 spänn. Det är dyrt. Men den är bra. För här ser ni vad den är bra för. Acne, blemishes, förstorade porer, mogen hud, normal hud, ojämn hudton, wrinkles, dry skin scars och så vidare. Så den är jättebra. Den tar vi. Sen kommer jag behöva en dagkräm också. Den här tror jag. Här då, Jean Marini. Herregud, den här kostar liksom över 1430 spänn. Det kan inte vara den. Här har vi den. Den kostar 65 euro. Det är alltså 650 spänn. Oj, nu håller datorn på och laddas ut. Så. Ska vi se här. Nu har vi nattkräm och dagkräm. Men någon ansiktsmask behöver jag. Jag ska ju slänga den ansiktsmasken som
jag använde nu när jag blev så här i ögonen. Jag ska visa er vilken mask det är så att ni inte köper likadan. För att det finns ju, för jag är inte känslig, jag har inte överdrivet känsliga ögon. Oj, nu ringer telefonen. Hallå? Ja, hej. Jo, nu känns det skönt och bra. Så, sorry about that. Det där var min vän Victor som ringde. Back to the shopping. Sånt här går jag verkligen igång på. Den här, det är så här, det är en ansiktsmask som ser väldigt lyxig ut. Den är bra mot sagging skin. Det är liksom när huden hänger. Fast alltså, det där tror jag inte riktigt på. Men det var en väldigt fin burk. Jag gillar masker som är lera. För att de liksom... alltså rengör på djupet. Så gillar jag peelingmasker. För de så här rispar bort skit. Och sen gillar jag masker som innehåller snigelslem. För det ska vara jättebra. Vitamin C är ju väldigt bra för solskadad hud. Nu kommer jag ge er alla mina tips för jag har, som jag har gentemot hudvård. Vitamin C reparerar det. Det fick jag lära mig tidigare. Men jag har inte så solskadad hud längre, för nu kör jag ju mycket solfaktor och så. Men alltså, den här såg faktiskt väldigt fin ut. A lightweight gel mask with 5% pure vitamin. Kanske, men den kan vi nog ta. Vi skulle ju kunna kolla på en mask till Andreas. Älskling, vill du ha en ansiktsmask? Nej, det är bra. Men sån här ska jag ha. The mask brush. Det här är alltså en gummipensel som du stoppar in i burken och liksom kletar på masken. För då stoppar du inte ner fingrarna och då slipper du sprida bakterier. Total. Nej, det var inte så farligt. 2200. For you now, you got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight.